Inslaget presenteras av LDL Media och LF Invest samt HJT-bolagen. Ja, ska vi testa här då? Första kurvan. På lördag har vi ju äntligen fått vinter så vi kan hålla banan öppen för halkkörning. Vi brukar säga att det ger från 11 till 3. Men vi har möjlighet att förlänga den körtiden några timmar ifall att det ska bli många som dyker upp. Det är för vem som helst. Det kan vara vanlig svennebilist, det kan vara tävlingsförare, det kan vara drifting folk det, ja, och den som vill övningsköra, för det här blir ju som en riktig väg när man övningskör, ungefär som verkligheten. Det kostar 200 kronor om man är medlem i klubben, så kostar det 120. Så får man köra 4 varv som regel, så får man åka ställa sig i kö, och så om man vill köra fler varv så får man väl köra tills tanken är tom om man vill det. Sen brukar vi ha lite enklare servering med kaffe och lite sånt där. Så att vilka är det som brukar komma hit? Allt från tävlingsförare till allmänheten och övnings... Framförallt de som, några som tycker är kul kommer hit, det är de som vill övningsköra för körkort. Det här tror jag är väldigt bra, för alla behöver träna på halkkörning. Så är det ju oftast när man inte är beredd, det är då det skogen liksom. Annars skulle man ju alltid hålla sig. Västerås motorsällskap, vad finns det för andra grenar här? Här finns alla bilsportgrenar kan man säga. Här alltså från rally, rallycross. Stort intresse är det ju för folkrace. Det kommer tävling i mars. Crosskart. Det är ju himla roligt, för där kan man börja redan det år man fyller 6. Och sen är ju rallycross, där har vi haft de här stora tävlingarna med SM-final och sånt där. Och sen har vi typ rally som vi kör på banan, som vi kallar för rallysprint. Och så har vi offroad i miniracing, där man åker på en jordbana med miniracingbilar. Och också väldigt häftigt. Men det är ju sommartävling då. De som funderar på att komma hit, vad skulle du vilja hälsa dem? Ja, att de ska ta chansen när vi har vinter med oss och övningsköra och träna halkkörning. Det visar sig att det behöver både ung som gammal. Det ser man när man tittar på dem som... Likadant om man kör tvåhjulsdrivet eller fyrhjulsdrivet eller framhjulsdrivet eller bakhjulsdrivet, så är olika tekniker. Det är bara träning, träning, träning. Och sen hoppas vi ju att vintern håller i sig så att vi kan halkköra varje lördag framöver så länge det är isbotten här. Inslaget presenteras av LDL Media och LF Invest samt HJT-bolagen.